typen som aldrig blir brun och som aldrig heller prövar oss aldrig på att bli det. Är du ansett som en kärlek kujon, var det du stort sett inte gidder att bada. Har du problem med omgås och överdreven positiva folk? Du verkar alene. Vi är många som har det så. Är du den typen som ligger och sitter inne och pimpen och sola skinner? Är du av typen som är svag för sport men bara på skärmen och bara när vi vinner? Då har du bra.